Han bjöd på en annan drink. Och jag känner, alltså jag är så attraherad av den här killen så det är sjukt. Ni fattar själv. Så frågade han rätt ut. Jag bara, hallå du, ska vi hjälp? Han bara kollade på mig. Han bara, ja det ska vi. Och jag bara, duschen, nu. Utan att gå in på för sjuka detaljer så officiellt, japp. Så jävla skämmigt. Alltså folk vet, alltså när man går typ klädd så här på morgonen så vet folk exakt vad du har gjort. Det är ett jävla fucking sjukt.